Då skulle vi öva på att faktorisera med hjälp av kvadreringsreglerna. Och kvadreringsreglerna har vi här. Här har jag mitt exempel som jag ska se om jag kan skriva om nu med hjälp av kvadreringsregeln baklänges. Ni har ju fått möjlighet att prova själv. Nu ska jag visa lite trick hur man går tillväga om ni tycker det är svårt att reda det själv. Det man måste börja med det är att identifiera och leta efter de här jämna kvadraterna igen, precis som i konjugatregeln. I mitt uttryck jag har här så är ju den ena lätt först här, x upphöjt till 2, det får vara a upphöjt till 2. 25, det är ju detsamma som 5 upphöjt till 2. Så 5 upphöjt till 2 får vara mitt b upphöjt till 2. Det är det första jag gör. Och när jag har hittat mina jämna kvadrater, då har jag också hittat a och b i formeln. I detta exemplet har jag hittat att a måste vara x och att b måste vara 5. Har jag nu hittat a och b så kan jag ju faktiskt direkt ställa upp min parentes i kvadrat. Mitt a var ju x och mitt b måste vara 5. Och tecknet, ja det måste vara kvadreringsregeln med minus. För den termen, mittentermen är negativ och i bägge reglerna ska ju sen sista termen vara positiv. Så om nu detta stämmer så skulle det se ut så här. Och nu börjar jag då med att ställa upp den här. Det är nummer 2. Det sista jag måste göra, som egentligen då kanske är det viktigaste, det är ju att kontrollera nu att detta verkligen stämmer som jag har ställt upp. Jag måste kontrollera om det stämmer med den dubbla produkten här i mitten. Min dubbla produkt, ja då ska jag ju ta x gånger minus 5, det är minus 5x. Dubbla det, gångar det med 2, då får jag minus 10x. Och då stämmer det. Jag skriver vad jag sa här nu. Jag kontrollerar med dubbla produkten. Först skriver jag produkten x gånger minus 5x. Det är minus 5x. Det är produkten. Sen skulle den dubblas, gångas med 2. Och då får jag minus 10x. Jag tittar i mitt uttryck och ser att det stämmer. Jag måste alltså vara helt säker på hur jag gör kvadreringsregeln framlänges för att överhuvudtaget kunna klara den baklänges. Men när jag ska testa och se om jag har gjort rätt så måste jag ju kunna kvadreringsregeln framlänges och vara säker på det här med dubbla produkten och de här kvadraterna. Vi ska testa med en enkel till nu. Och då får vi komma ihåg den här lilla manualen vi hade då. Först leta efter jämna kvadrater. Sen ställa upp ett utkast, ett förslag då, hur det skulle kunna se ut. Och sen testar jag det förslaget. Och då måste jag kontrollera att det verkligen stämmer med den här dubbla produkten i mitten då. Då ska vi ta ett exempel till och faktorisera med kvadreringsregel. Jag har kvadreringsregeln framlänges här och sen har jag bägge kvadreringsreglerna baklänges här. Och detta är mitt uttryck nu. Och då var nummer 1 var att leta efter jämna kvadrater, a upphöjt till 2 och b upphöjt till 2. Här har jag en, den är enkel. Här har jag nästa, 49, det är också en jämn kvadrat, för 7 i kvadrat är 49. Så där har jag mitt b upphöjt till 2. Och har jag då hittat mina jämna kvadrater, då kan jag börja och skriva upp. Då borde i så fall parentesen i kvadrat se ut så här. X måste vara mitt a. Och 7 måste vara mitt b. Och så måste tecknet vara minus eftersom jag har minus här och plus här.
Då har jag ställt upp och säger att så här tror jag att det ska se ut. Men nu måste jag kontrollera. Stämmer detta då med dubbla produkten? Ja, produkten är ju x gånger minus 7. Det är minus 7x. Och ska jag sedan dubbla den, dubbla produkten, då får jag minus 14x. Och det stämmer. Då kan jag vara säker på att jag har gjort rätt. Och självklart behöver ni ju inte skriva upp detta, utan den där kontrollen får ni ju självklart resonera er fram till i huvudet. Det är inget ni behöver teckna ner. Då ska vi se om vi kan ta några, öka svårighetsgraden lite grann. Innan vi gör det kan vi väl bara titta på den vi gjorde nyss. Tänk om det uttrycket hade sett ut så här istället. Hade jag kunnat faktorisera med kvadreringsregeln då? Jag hade ju fortfarande haft de här jämna kvadraterna. Men vad är det som inte är bra här? Det är ju tecknena. För att jag ska kunna använda kvadreringsregeln så måste ju bägge kvadraterna, även den sista, måste ju vara positiv. Det måste stämma med tecknena här i reglerna. Så den här, den går inte. Det kommer inte att gå med kvadreringsreglerna. För då måste bägge kvadraterna vara positiv. Det hade behövt vara ett plus här. För att var det ett plus där, då fungerade det. Det har vi ju precis sett. Vi gjorde ju precis det här exemplet. Nu kommer ett helt nytt. Här har vi detta uttrycket. Vi ska fundera ut, kan jag använda kvadreringsregeln här? Om jag ska kunna göra det så måste det stämma med tecknena och jag måste hitta två jämna kvadrater. Tecknena här säger ju att i så fall är det första kvadreringsregeln baklänges. Ska jag sedan hitta de här två jämna kvadraterna så ser det ju lite bra ut här. X upphöjt till 2 är ju upphöjt till 2. Men jag måste vara lite försiktig då för att tänka, vad är mitt a då? Jo, vad är det som blir 4x upphöjt till 2? Jo, det är ju om jag tar hela uttrycket 2x upphöjt till 2. Det blir 4x upphöjt till 2. Och vad är det som blir 16y i kvadrat? Jo, det är hela uttrycket 4y taget i kvadrat. Så i så fall är det ju 2x som är mitt a och 4y som är mitt b. Då har jag hittat mina kvadrater och med hjälp av dem hittat a och b. Då kommer jag till steg 2 då, att då ställer jag upp den här parentesen i kvadrat. A var 2x, tecknet var plus. Och b var 4y. Då har jag ställt upp hur jag tror att det ska se ut. Sista steget är ju då att göra den här kontrollen med den dubbla produkten. Den dubbla produkten får jag nu om jag tar 2x gånger 4y. Det kommer ju bli 8xy. Positiva. Det är produkten och sen skulle ju den dubblas, gångas med 2. Då blir det 16xy. Stämmer det? Ja, det var ju precis det som stod här. Det stämmer. Och då var det rätt som jag hade gjort. Då funkade det att faktorisera med kvadreringsregeln här. Då ska vi titta på ett sista exempel. Här kommer det. Då ska vi titta om vi kan hitta jämna kvadrater i det här uttrycket. Och så ska vi kolla om det stämmer med tecknena. Tar vi tecknena, då har jag ett minustecken på termen i mitten. Plustecken här.
Det kan stämma om det nu är så att jag har jämna kvadrater först och sist. Men frågan är om jag har det då. Här, x upphöjt till 2, det ser bra ut. Men däremot siffran 12 är ingen jämn kvadrat. Tittar jag på den sista siffran här, 27, så är inte det heller någon jämn kvadrat. Så här kan jag inte göra kvadreringsregeln direkt. Men däremot så kan jag då istället titta först, kan jag kanske bryta ut någonting så att jag sen hittar jämna kvadrater här. Ja, då tittar jag vad jag skulle kunna bryta ut då och se om det kan hjälpa mig. 12, det är ju en multiplikation 3 gånger 4. 27 är en multiplikation 3 gånger 9. Och då är det ju faktiskt så att både 4 och 9 är ju jämna kvadrater. Så det skulle vara bra om jag kunde bryta ut en trea. Då behöver jag ju bara kolla att det går att bryta ut en trea även i termen i mitten. Och det gör det för att 36 är detsamma som 3 gånger 12. Så då bryter jag alltså ut en trea först och ser vad har jag kvar då i parentesen. Ja, då får jag ju 4 x upphöjt till 2 först. Sen får jag minus 12x och sist får jag plus 9 då, när jag har brutit ut min trea. Och då kan jag nu titta på uttrycket inne i parentesen. Har jag jämna kvadrater här nu då? Ja, det har jag. 4x upphöjt till 2. Både 4 är en jämn kvadrat. Och x upphöjt till 2 är ju naturligtvis en kvadrat. Men 4x upphöjt till 2 är ju det jag får om jag tar 2x i kvadrat. Och 9 är också en jämn kvadrat, för 9 är det jag får när jag tar 3 i kvadrat. Och då har jag i så fall hittat mina a och b. Så nu kan jag ställa upp min parentes i kvadrat. Men jag får inte glömma att jag bröt ut en trea först ju. Så den gäller det att ha med sig. Sen ska den här parentesen i kvadrat komma. Och då skulle mitt a vara 2x och mitt b vara 3. Och tecknet, ja det måste vara minus. Eftersom jag har minus i mitten här, så är det den andra kvadreringsregeln med minus. Och nu är detta vad jag tror det ska bli. Innan jag avslutar detta så måste jag kontrollera att det verkligen stämmer med dubbla produkten. Och då är det ju dubbla produkten, det är ju det som står i mitten, inne i parentesen. Inte här borta. Jag bröt ju ut en trea först. Så då testar jag. Produkten 2x gånger minus 3, det blir minus 6x. Och den produkten skulle dubblas eller gångas med 2. Och då får jag minus 12x och då ser jag att det stämmer. Så då är jag nöjd med mitt svar. Jag har lyckats faktorisera med hjälp av kvadreringsregeln. Och det här sista exemplet återigen, här är vi självklart inte längre på betyg E. Denna var lite svårare. Framförallt är den svårare ifall jag inte vet på förhand att den ska faktoriseras med kvadreringsregeln. Ni kommer att upptäcka att i boken att de första uppgifterna, A-uppgifterna, där står det faktorisera med hjälp av kvadreringsreglerna.
Sen i exemplen står det bara faktorisera och då måste ni själva avgöra om ni ska använda konjugatregel eller kvadreringsregel, bryta ut eller kanske det inte går att faktorisera alls. Nu tog filmen slut här.